Här har vi Thomas Bannerhed. Och jag heter Gunilla Brådres och jag jobbar på Expressens kulturredaktion. Den bästa debutromanen jag läst på länge, men åt helvete för mycket fåglar. Det skrev Nils Schwartz om romanen Korparna i sin recension våren 2011. Och sen fick du Augustpriset. Och det skulle han få äta upp, för nu blir det ännu fler fåglar. Ja, precis. Hur många arter är det egentligen i korparna, om vi börjar med den? För att du har ju en ny, ja. Jag har ingen aning. Jag brukar stoltsera med att jag inte är någon kryssare när det gäller fågelskådandet. Och jag har inte räknat arterna i boken heller faktiskt. Någon nörd har ju gjort det, kommit fram till 88 stycken. Ja, sen är det svårt för att det är lite olika namn ibland på samma art och sådär. Men ja. Någonstans där kanske. Kan du alla de här, eller var det någonting du har lärt dig medan du har skrivit? Jag kunde ju ingenting om fåglar fram till 30 års ålder kanske. Fick en sorts 30-årskris då. Ja. För jag hade varit duktig hela mitt liv. Och bara velat prestera och bli bekräftad och sådär. Och så slog det mig att det inte går an att gå runt här på jorden en gång utan att lära sig vad fåglarna och träden heter. Så då satt jag igång med det och i samband med det så började jag också skriva på den här romanen. Så det var liksom någonting inuti mig som vällde fram. Romanen ville bli skriven och fågelintresset väcktes som om det hade bott inne i mig liksom sedan jag var pojke. För jag växte upp i fantastisk fågeltrakt dit ornitologerna vallfärdade. Vi hade en väldigt det ligger känd... närmare bestämt. Vi ska placera det geografiskt. Det ligger i södra Småland mellan Växjö och Tingsryd. Ja. Och där hade vi en fågelsjö som var kanske hela länets bästa fågellokal. Och alltså, minnet är ju bedrägligt har man lärt sig med åren, men jag är ganska säker på att jag aldrig var där under hela min uppväxt. Och det låg en kvart hemifrån med cykel då. Utan hela min håg var riktad mot den stora staden och den större världen. Fåglarna och odlingen ville jag bort ifrån. Ja. Men pojken i Klas i Korparna, han är ju besatt av fåglarna kan man säga. Eller han flyr på något vis till fåglarna också, känner jag. Alltså det är som att han, när allting är så rörigt hemma, att det är också en trygghet i att de är där, deras liv pågår enligt någon slags schema också. Alltså, just det. Ja. Han är väldigt läraktig. Och, ja. Sen är det också en väldigt legitim anledning att fly från en gård. Ja. Att ha ett fågelintresse. Det är liksom ganska okej. Okay, ja. Att inte vilja arbeta om man tittar på fåglar. Ja. Det finns många andra intressen som inte hade varit lika okej i den miljön. Mm. Mm. Och sen var det ju mitt eget liksom författarens nyvaknade intresse som gjorde att jag blev lite besatt av att få med allt det här fantastiska som jag hade upptäckt. Inte minst språkligt var det faktiskt. Mitt fågelintresse är nog mer språkligt än zoologiskt. Ja. Därför att när jag började läsa massa fackböcker om fåglar och ge mig ut i skog och mark så upptäckte jag att det finns en fatabur att ösa ur när det gäller fågellivet. Och mycket så här onomatopoetiska ord också. Ja, många fina lätesbeskrivningar och många så här specifika verb, att fåglarna ruggar när de byter fjädrar och att ungarna blir flygga och att svanarna tippar efter mat och att änderna fäller när de ska gå in för landning och så. Och sen alla artnamnen är ju fantastiska. Alltså ängspiplärkor och småfläckiga sumphönor blir jag lite förtjust i. Jag kommer ihåg att Povel Ramel har gjort parodi på det här med fågelnamn. Ja, det kan jag nästan förstå. Ja, precis. För det finns ju hur mycket som helst man kan uppfinna av den. Speciellt den där småfläckiga sumphönan blir jag lite smått besatt av, för att det finns ju ingen storfläckig. Sen tycker jag att det är något rörande över själva namnet. Alltså att den lever i sumpen på något sätt. Då. Ja.
Så att det är ju en lång scen i Korpen. Nu ska vi prata kanske om det nya, men det är ju en lång scen i Korparna som utspelar sig vid en fågelsjö på natten. Och hela den scenen föddes egentligen genom att jag ville få med den småfläckiga sumphönan i romanen. Sen blev det ju en kärleksscen av det där Claes får möta Veronica. Just det. Och Rödrommen. Det är nog en av de vackraste scenerna i den boken. Verkligen. Sen då korparna flyger ju omkring liksom i pappans psykotiska hjärna. Och, ja, alltså det, vi ska inte stanna vid den, för du har ju gått vidare. Det har inte blivit en till roman som till exempel handlar om fiskar, utan det har istället blivit dels ett väldigt omtyckt radioprogram, Bannerheds bevingade vänner, som man fortfarande kan lyssna på i P1. 10 avsnitt tror jag det blev. Mm. Ja. Med texter också ur den här nya boken. Ja. Så, kan man säga. Ja. Så att det var lite det som var upprinnelsen till att den serien kom till faktiskt. Att någon fick syn på de där texterna. Och sen så har vi med fragment ur boken kombinerat med fält iakttagelser. Just det. Så det är texter ur den, och sen är det Reine Brynolfsson som läser. Det är lite fragment från Korparna också. Bara något enstaka. Något enstaka. Ja. Och sen så är det ju, är ni ju liksom på fältet som om det vore naturmorgon nästan. Alltså, ni ligger ju där och upptäcker. Mm. Ja. Så det är väldigt stark närvarokänsla i de små. Det är ju miniatyrer, 10-minuters program. Mm. Så där får ju dina fåglar ljud. Och sen nu får de bild också med den här nya boken där Brutus Östling har tagit fantastiska fotografier. Mm. Och den här boken, det måste jag ju säga när jag sitter här, det är faktiskt Expressens fel, höll jag på att säga, eller förtjänst. Jaha. Att den kom till lite grann. Därför att Björn af Kleen och med Karin Olssons goda minne antar jag höll på att tjata om att jag skulle skriva om fåglar och natur på kultursidan. Ja. Och jag hade ju inte tänkt det, för jag var lite inställd på nästa roman liksom redan då. Mm. Men han var lite tjatig med det där. Och så gav jag mig ut för att skildra fågelvåren, flyttfåglarnas ankomst. Mm. Och då valde jag Tysslingen istället för Hornborgasjön, för den är lite söndertjatad sådär. Men vildsvanarna, alltså sångsvanarna vid Tysslingen, blev en lång text i Expressen då. Mm. Så det var själva upprinnelsen till egentligen den här boken som består av ganska fristående betraktelse eller fragment om fåglarnas och mitt eget liv. Ja. Hur ser ditt liv ut? Har det förändrats sen du lärde dig de här fågelnamnen? Hur har liksom perceptionen när du går... Jag vet, föreställer mig att du går i skogen. Eller, ja, det är ju jättestor skillnad. Det är ju som Linné sa och som Kerstin Ekman och många andra hela tiden hänvisar, att det är mycket lättare att älska något som har ett namn. Ja. Så är det ju att förstå vad man hör och inte bara liksom en fågel. Eller. Och att också kunna orientera sig lite efter läten och så, att man vet ungefär var en viss fågel håller till i vegetationen. Kan man söka sig dit utifrån rösten man har hört. Och också kanske att man lär sig att vissa fåglar befinner sig på ett ställe också. De flyger inte bara omkring helt random. Liksom, utan nej, verkligen. Så de bor där. De hör till sin biotop. Ja, eller som skatorna på våran tomt. Det var ju bara som förra året som jag förstod att det kanske är samma skatpar som bor där. Bor hos oss liksom. Ja, de kan ju bli ganska gamla. Så att, Och de är trogna också, va? De håller ihop verkligen. Ja. Däremot gillar de inte att återanvända sitt bo, utan de ska tvunget bygga nytt varje senvinter, fast de bygger på höjden. Så att om man tittar noga så kan det vara både 3-4 våningar på ett sånt här risbo. De kasserar fjolårsboet och så bygger de ett nytt ovanpå. Som en samtidsmänniska låter det som. Ja, man restaurerar ju vindar. Köket. Ja, man bygger ju på vindarna och så där i Stockholm, det blir ju bostäder. Så att, ja. Tänker du så här på människor i fågeltermer också? Så här, och du, så, eller? Ja, jag ska vara lite försiktig med att förmänskliga fåglarna, så där tycker jag. Men man kan ju se vissa likheter ibland kanske. Vad skulle du säga att det är för fågelarter som flyger omkring här på mässan? Ja, gråsparvar. Det är mycket chatter alltså. Ja.
Men en och annan skönsjungande storspov kanske, om man lyssnar noga. Ugglor, är det? Nej, det är på natten. Det är på natten. Det blir på park. Det är på Parkaveny. Ja. Ja, just det. Inne i något hörn. Ja. Jag hade en, jag vet inte, det här, i somras hände det mig någonting konstigt. Jag var ensam i en stuga på en ö med inga grannar eller någonting. Och hade varit med om ett ganska omskakande möte med en släkting på dagen. Så jag satt och kände mig väldigt ensam. Jag hade bara hunden med mig. Och plötsligt så var det en liten fågel som satte sig på fönsterbläcket till verandadörren. Väldigt pytteliten fågel. Mm. Så satt på den här väldigt smala lilla listen och tittade in i stugan. Mm. Och hunden gick fram och tittade på den och den blev inte rädd. Den bara satt kvar. Mm. Jättelänge satt den kvar. Och dessutom så var jag så här, undrar om den kanske hade fastnat, att det var något klister eller någonting. Att den inte kunde komma loss. Mm. Så då gick jag fram och tittade på den. Och då flög den iväg. Mm. Var det en talgoxe? Nej. Det är ju det som är så tråkigt. Jag vet ju knappt vad det var. Men jag började slå då febrilt hos Rosenberg. Mm. Och det kanske var en grön fink. Ja. Men jag har varit där i 50 år. Det har aldrig någonsin hänt att en fågel... och vad jag vill komma till är att det är någonting med fåglar. Mm. Som jag fick ju någon nästan lite spöklik känsla, som att den här fågeln hade något meddelande. Mm. Eller att... Mm. Tycker du att jag är flummig nu? Eller? Nej, är du? Jag har full förståelse för en sån tanke. Det är ju det som är lite charmigt också med fåglarna, att de inte är helt förutsägbara. Man kan bli överraskad. Till exempel var jag på Lovön förra våren och skulle titta till ett fiskljusebo som jag brukar besöka. De är ju nere i Västafrika på vintern, och så flyger de upp till sitt bo där i Mälaren. Men när jag kom dit då så låg det en grågås uppe i fiskljusens bo, högt uppe i en fura ute på ön. Mm. Och det hör till ovanligheterna, tror jag. Den där gåsen har ju väldigt stor... ovanligt stor hjärna, men påstås ju vara lite dum. Så jag vet inte, men om den tänkte häcka där, så var det en dålig plats, därför att ungarna är ju så här borymmare som sticker iväg innan de kan flyga. Så det var opraktiskt. Det är lite spännande. Hur tänkte den? Ja, just det. Vill ha utsikt kanske, hellre än att ungarna skulle överleva. Ja, för det där kunde aldrig sluta väl. Nej, det är nog svårt. Ja, Om inte fiskljusen bistod och flög ner med ungarna. Knappast troligt. Inte levande skick kanske. Nej, just det. Nej. Fast den äter mest fisk i och för sig. Så det kanske är storsint. Ja. Du, ditt samarbete med Brutus Östling, då, fotografen i den här boken, hur har det sett ut? Det har sett lite olika ut. Han har ju en stor bildbank. Så att ibland har han tagit fram bilder som han har gillat, och så har jag skrivit något inspirerad av det. Mm. När det gäller de längre texterna så har han varit med på de utfärderna vid Tysslingen och i Gällstaviken till exempel, för att fånga den stämningen vid den platsen just då. Mm. Och sen är det ju en del avsnitt som är ganska fristående, bildberättelser och andra textavsnitt som också är fristående. Så att det är lite... Tanken var inte att det skulle bli liksom texter med illustrationer, utan Nej. Det är två olika uttryck som flätas samman. Komplement eller? Liksom. Ja. Vad tror du blir din nästa grej? Ska du göra en dokumentärfilm om fåglar? Eller vad? Nej, nästa grej blir en roman utan en enda fågel i Stockholm City. Nej, jag vet inte. Kanske. Kanske. Ja, vi får se. Jag skulle gärna vilja att du läste någonting ur den här boken. Mm. Kan läsa någon kort liten snutt här. Välja någon fågel. Ja, det väljer jag, tror jag, Sveriges vanligaste fågel. Ja, just det. Apropå det, vad tycker du om det här med nationalfågelutnämningen? Det blev ju koltrasten. Ja. Ja. National är ju lite svårt ord alltså. Ja. Men det är väl fint att fåglarna blir uppmärksammade. Men det är paradoxalt samtidigt, kan jag tycka, för att fåglarna är väl nationslösa.
Just det. Jag kan förstå att det blev koltrasten ändå. Den har följt med människan från skogen in till städerna, hakat på urbaniseringen och sådär. Så och så sjunger den ju vackert. Ja. Även på balkongräcken och så i stan. Ja, just det. Och lite starkare i stan också, för att överrösta. Ja, just det. Ja. Nej, men jag tycker det var fint. Jag tror det är Mauritius, de har dronten som sin nationalfågel. Det är lite mer originellt. Ja, det är det. Den har varit utdöd i 300 år. Så att koltrasten är ju lite mer levande. Men som sagt, den finns ju lite överallt. Sen är den inte typiskt svensk. Men nu ska du berätta. Ja, jag ska läsa en snutt. Mm. Så här ser det ofta ut då. En bild och en liten text som är daterad, så att det ger intryck av dagboksform. 5 juli. Så liten är vår vanligaste fågel. Så grågrönt oansenlig. Och så vettskrämd kan den bli. Nog för att jag hört och för den delen även sett lövsångaren oräkneliga gånger genom åren. Men det skulle till en riktig felflygning innan jag verkligen fick syn på den. Inflygen genom ett öppet fönster och sedan uppenbarligen oförmögen att hitta ut igen, satt den spensliga lilla smygen stel av skräck på kakelugnens spjällarm och visste varken hit eller dit. Jag blev stående och stirrade på fågeln i en evighet. Försökte föreställa mig den ensam om natten längs sin färd över den afrikanska kontinenten. Tripoli, Maiduguri, Zangazanga, Bandundu, Etosha. Platserna jag läst om och memorerat för min längtans skull. Ljusen där nere på marken, städerna och vägarna, gatlyktorna och strålkastarna. 9 gram väger den, 10 kanske, 2 A4-papper. Och så tillbaka hit igen, över öken och hav till den nordiska barnkammaren, när säljarna slagit ut och björkarna börjar få musöron. Lövsångaren, han som sjunger så att ögonen fuktas på en, liksom göken hörd av alla men sedd av få. Nu sitter han här och stirrar ut i tomma luften, förstenad och förstummad och av allt att döma ganska lös i magen av den uppkomna situationen. För vad är väl ett par månaders flygtur till Namibia mot att behöva sitta instängd i en hembygdsgård halva eftermiddagen? Men så har den också haft några tiotal miljoner år på sig för att göra sin långa resa till den naturligaste sak i världen. Fint. Jättefint. Apropå ditt besök där. Ja. När man möter fåglar liksom i ett rum eller så där, det blir väldigt speciellt. Ja. Den är så himla liten, lövsångaren. Ja. Man fattar inte. Alltså, den flyttar ensam till Namibia på natten. Flyger över Sahara. Och sen när det blir mars månad då, så vet den med sig att det är dags att flyga hit igen. Därför att när det kommer fram så är det då dukat med bladlöss i naturen. Och det är det den käkar mest och helst. Ja, det är ett underverk. Men det är också göken är ju så konstig. Som göken som är en sån enstöring, som alltså, man aldrig förstår att den är en gök, så att säga. Den är så konstig så det hinner vi nästan inte avhandla här. Nej, det ska här, vi inte alltså, göra. Men det blir som en liten teaser, kanske. Ja, vår största parasit. Ja. Växer upp hos andra arter men ändå blir gök så fort den flyttar hemifrån. Ja, ja. Kulligullan koko som en gök. Det är ju någonting med fågelintresset på kultursidorna också. Alltså på överhuvudtaget, ja. Bland författare. Ja. Hur kommer det sig? Ja, hur kommer det sig? Ja. Handlar det om att fågeln dyker upp som alltså i konsten? Alltså, ja. Ett enkelt exempel är ju duvan i Bröderna Lejonhjärta till exempel. Men den finns ju överallt. Ja. Det är ju något gåtfullt också över fåglarna. Man kan lägga många symboliska nivåer i fågellivet, ja. Som kanske tilltalar både poeter och andra författare. Ja. Och så förmågan att flyga. Jag menar, bara för 100 år så måste det ju ha varit enormt fascinerande för människan att tänka sig in i, innan vi själva hade flugit, att tänka sig in i det perspektivet. Liksom, att kunna dra till Afrika när det behagar. Mm. Utan packning.
Ja, det är väl kanske det som är den stora lockelsen med fåglar. Hur som helst, tack så mycket för att du kom hit, Thomas Bannered. Tack själv. Och jag vet inte om du signerar din bok. Silla här från förlaget, ja, om man blev nyfiken. Så är det någon som blir inspirerad att skaffa den och få den signerad, så går det alldeles utmärkt. Tack så mycket, Thomas. Tack, Gunilla. Tack.